God kväll bästa tv-tittare. Idag har vi den 3/5 och våren har kommit efter vad det verkar och vi tänkte bjuda er på följande program. Vi börjar med musik från Borgaregatans skola och det är del 2. Vi sände senaste gång. Sen följer det jazzdans, så har vi lite aktualiteter med dagsfärska naturbilder. Sen har vi Sundom IF som har gått i division 4. Och Sundom Vasa, tur och retur, det är en dokumentär om trafiken förr i tiden. Och sen har vi utlottningen av pris bland bidragsgivare till Sundom TV. Och till sist har vi meddelanden och tittarnas önskepris. Och under kvällens program kan ni ringa hit 357-1634 och om det är någonting som ni önskar se i repris av det vi har sänt. Nu börjar vi med musik från Borgaregatans skola. Varsågoda. Thank you.
ska ni kärgå ditt djur i blåa hav. Du gör mig så oändligt rik, kan du säga vem som är gav. Med din friska doft dansar och kom din drömmande solnedgång. Jag ber dig lev för alltid i mitt sin, i en ton i din enkla sång. Thank you.
Ja, det var musikaliska ungdomar det. Och nu har John och Arling varit ute och träffat en massa jazzdansare. Varsågod.
Ja, det var skickliga dansare under skicklig ledare. Och som ni kanske vet så hade det varit en gissningstävling ute i byn när stråkfladdan isen skulle gå på den. Och den gick den 2:05 klockan 23:10. Den som var närmast och fick första pris, ett presentkort, det var Jordi Staffans. Hon hade gissat 23:00. Andra, Jacka till Karlberg 21:30. Produktpaket, Johan Österberg 20:05. Fjärde, det var bastumätare som Rickard Söderholm får 19:30. Limpusselpack, Petter Höglund 19:10. 10 kilo potatis, Johanna Ekholm 18:15. 2 liter råmjölk, Erik Leinonen 18:10. Och handduk, Annika Strang, det var också 18:10. Mössa, Mikaela Granlund 18:00. Och hemligt paket, det får Niklas Östergårds, han hade också 18:00. Och det är SIFs fotbolls D-juniorer. Och de tackar för visat intresse. Det var 67 stycken som gissade. Den 2:05 alltså. Pojkarna för hem vinsterna. Skoda. Följande inslag. Det är också Sundom IF som går till division 4. Aj, ursäkta. Det kommer naturbilder först utav Mikael Borg. Ja, dessa bilder var tagna för 3 timmar sedan. Naturen kan verkligen vara vacker. Men nu kommer det då det påannonserade programmet Sundom IF till division 4. Ja, vi har gäster med oss här i studion och det är våren och vi kommer in snart in i maj. Och då är det ju dags för fotbollen igen. Fotbollen börjar rulla och jag har, de här gästerna jag har så är från Sundom IF. Sundom IFs första lag och här närmast så har jag då Henry Bergström som är lagets nya tränare, eller spelande tränare kan vi säga. Och så har vi Ulf Berg som är lagledare och Peter Granskog som är lagkapten. Och det här Henry Bergström, tränare och du kommer från? Från början är hem från Vörå. Ja. Därifrån var jag kom till Vasa IFK. Jag kom till skolan i Vasa 65 och 67 och så flyttade jag till Vasa IFK och började spela där.
Ja, och där var du i flera år och spelade med i de högre serierna då. Ja, nu. Jag var där en tid då Pekko Tranin kom, så var jag där då. Nå, vad ska jag vara, 56-71. Men då steg Vasan palloseura tillbaka till mästerskapsserien och blev jag, får jag dit. Då får du UEPS, ja. Kanske du också var med i landslaget någon gång där då? Det var under den tiden just som jag var i landslaget. Så ja. Han spelade ungdomslandskamparen och pojklandslag. Fyra pojk och 14 ungdoms och så blev det fyra A-landskamper under den tiden. Ja. De åren. Just så. Och sen efter VPS så då flyttade du igen? Då föll VPS, var det 74, så föll vi från mästerskapsserien och då for jag till KPV. Mm. Och var där en säsong. Ja, just så. Och då steg VPS tillbaka, så då återvände jag hem. Ja, just så. Så du ville helst spela i mästerskapsserien då? Ja, det var nästan ett måste handtiden. Ja. Att hänga med under landslagsringen. Alltså. Ja, ja. Helt avgörande. Just så. Och så spelade du i VPS ett eller två år då igen? Jag spelade väl flera år. Fyra säsonger var det jag spelade. Och då föll vi på nytt och då var väl tiden mogen med det var han åldern att jag ville vara varv nerat. Ja. Så då flyttade du till Närpes eller? Då var jag till Närpes, ja. Mm. Och var där i fyra säsonger. Men då blev jag allvarligt skadad så. Knäskadad så jag jag var frågan om jag skulle fortsätta eller något så då blev beslut i Närpes på grund av det. Ja, men knä har lekt så du kan vara i farten igen. Ja, han lyckas bra operation och han tog sig till sist. Ja, så efter Närpes så började du träna Petalax och ja, spela med Petalax. Då blev jag nog tagit in närmast som tränare, men det blev så bra i skick då så jag spelade då bara de säsongerna jag var där. Ja, ja, och då steg Petalax i graderna under tiden du var där. Ja, den gick bra de säsongerna. Vi kvalade då två säsonger och föll på målsträcket. Ja. Båda gångerna. Mm. Och kvalade upp då till tvåan, men föll i kvalet, klarade det. Ja, och sen efter Petalax så blev det? Blev det Helsingbyhoppet. Ja. Jag var igen att vara ner lite och ta kanske lite lugnare. De spelade i fjärde division? Det var i fyran då. Ja. Så då var jag där. Får jag dit och närmast som tränare. Men jag blev ju också spela med där. Spelande tränare. Och där har du nu varit då? Jag var sen. Och blev det? Ska bli var det femte eller sjätte säsongen? Blev det sex säsonger sammanlagt? Ja. Men jag var bort ett år nästan helt emellan där då. Ja, och det här med kom då bytte träna mitt i säsongen så jag får på hösten på nytt. Och så var fjolårssäsongen där då ännu. Mm. Och nu i år så blir du tränare i Sundom IF. Ja. Och spelande tränare. Ja, vi får hälsa dig välkommen till Sundom IF och att hoppas att det ska gå bra. Tack. Och så har vi ju Ulf Berg som var i lagledare och det han väl kan man säga när håller på med fotboll. Han också är minst 20 år för Sundom IF och det senaste 10-15 åren har hållit på att vara lagledare eller vi ska säga så, den som har skött om laget. Ja, det kan man nog säga. Ja. Att fullt upp hela tiden. Och nu är det också, du spelar med i laget fortfarande förstås. Ja, så länge jag orkar. Ja. Och så har vi Peter Granskog som är lagets kapten. Ja. Du, hur länge har du varit spelat med Sundom? Du spelade i fjol också, visst? Det blev fjärde säsongen och sen jag kom tillbaks. Ja, och före det så var du i Vasa IFK. IFK, ja. Och där var det flera år då. Ja, men före det så, då jag flyttade från Sundom så får jag först till Sportis. Ja, så blev det slut där då med deras juniorverksamhet. Just det året så flyttade vi till Vasa IFK då. Där har jag varit då sen jag kom tillbaks till Sundom. Ja, just så. Och nu ska du spela i fjärde division, ni steg ju nu i år och kommer upp i fjärde division, visst. Ja. Så att det var ganska hårda matcher, nu i fjol gick det ju bra, ni vann nästan alla matcher då. Och nu blir det väl säkert lite hårdare. Ja, det har varit 3 år i rad nu, det har varit 1 och 2 poäng ifrån hela tiden, ja. Så att det har varit på gränsen. Ja. Synd att vi fick ta oss dit själv i år, utom poäng. Kom dit, vad heter det, med mjölktåget? Ja, jag läste också här i
historiken från 50-talet, så där var det också en 2-3 år som de vann zonen. Men det kvalmatcherna sen mot Kurikaryhti och Oravais så förlorade så att de steg aldrig, men det var som nära till 2-3 år i rad. Och sen också början på 60-talet så var det bra, men det går som i vågor lite. Och sedan, ja, men sedan var det en par år där början på 70 eller vi säger slutet på 69. Och där som, då var, låg fotbollen ner i Sundom lite med första laget. Så, men 73, så då startade det på nytt. Och, men då började i division 6. Och, men 75 så var det då i division 5 sen. Och där hade det väl då var det hela tiden sen. Och nu var det dags för... Sexan hade det varit nere emellan. Ja, ni var nere i sexan emellan, ja. Ja, här var det upp och ner flera år. Så ja, ja. Femman och sexan har ni hållit på vid. Ja. Och nu, så nu är det nog, kan man säga, första året som ni spelar i division 4. Mm. Förut hette det var ju andra, det var ju grundserien då, och så var det kretsserien, och så var det landskapsserien och finlandsserien och sen mästerskapsserien. Så det har ju ändrat om det. Benämningar nu på vad, om det, men nu heter det ju division 1 och 2 och 3 och 4. Ni ska i division 4 och ni blir en hel del resor och matcher och ni är utan hemmaplan egentligen. Så vad kallar ni nu för hemmaplan då? Är det olika eller har ni någon viss plan ni får använda i stan? Det kommer till att bli Vaskos som blir hemmaplan i år nästan. Alla matcher kommer att spela i Vaskrot. I Vaskrot. Ja, just så. De flesta hemmamatcherna så är det ju nära till Vaskrot. Mm, närmast plan som. Ja, närmast plan som finns, ja. Vi tyckte det skulle vara bra för att det är ju närmast att ligga närmast till. Så känns det kanske, vi är ju på bortaplan ändå hela tiden, men kanske lite hemmaplan där ligger närmast till. Ja, det där för att man behöver ju ha stöd av publiken också. Och det är ju hårt, det kommer i en högre serie. Och utan stöd av publik och likadant intäkter från publik. Mm. Så det är ju bra att ni fick en plan nära till och vi hoppas att det här Sundomboen hittar till Vaskrot och sen börjar följa med matcherna. Ja. Men sen har ni också långa resor i år. Ja, vi har fem resor som utanför. Så. Ja, jag såg här lite i det här boken, så ni ska till Seinäjoki, Lapua, Teuva, Kristinestad, Närpes, Laihia och sedan har ni då resten här i Vasa och Replut och Malax kan man också räkna på hemsoporna. Det där kostnadsberäkning blir det dyrt, men det stiger nu i en högre serie. Blir det så mycket stor skillnad i kostnader utom i alla fall det. Allmänningsavgifter blir ju högre och så lite mer resa blir det. Men inte. Och domaravgifter blir lite högre. Det blir högre det också, ja. Så att det. Annars, ja. På vilket sätt kommer ni till race till de olika matcherna? Tar ni buss och att supporters följer med eller hur då? Till det längre matchen kan vi nog ta buss. Ja. Så då har det nog rum. Ja, jag menar det är ju bra med stöd. Publik så är det lättare och när det blir säkert hårda tag i de här matcherna i fjärde division. Mm. Det här, ni är ju förstås van med hårda matcher nu också, som Bergström och Granskog har ju varit spelat i högre serier förut, men har väl kanske bara varit nere lite emellan. Ja, för mig är nog tillräckligt hårt i fjärde division. Ja, no, det är väl en utmaning till se till att Sundom IF hålls i fyran och vad har ni för sikte? Ska ni toppa fyran i år eller ska ni sikta ni på emellan med någonting på emellan klassen i serien? Ja, nu vet jag vad vi har direkt diskuterat på det viset med mål för det här, vi kom ju bakvägen in i fyran, det här målet måste vara att hållas. Ja, det här nog mycket högre kan vi väl inte sikt. Det är min mening att vi kom in bakvägen och det blev ganska sent att vi fick veta det, så vi ju på det viset kanske blev tillräckligt tid förberedd heller, så då tycker jag målet absolut att hållas. Mm. Och det här.
du sa bakvägen, kanske vi ska säga så, om de som inte har följt med tidningar, så det var ett annat lag som egentligen skulle ha gått in, men backar ur och inte tar. Jo, sen jag ser så backa ur och det här, då erbjöd Sund om den där platsen. Så var följande i tur. Mm, så ni låg som på första reservplats då inte Seinäjoki ställde upp. Ja. Nå, det där, hur tippar ni nu de här första matcherna ska gå i serien? Har ni något? Det här första matchen var 28/4. Nu när det här programmet sen, så då har matchen varit egentligen VP 52 och Sundom IF. Så ni ska på första matchen då är ju klar. Men vad tror ni nu den matchen slutar? Det ger nog en klar fingervisning om att var vi någonstans står, att det här blir nog riktigt utspelat. Så, för jag räknar att VP 52 är garanterat, men det är två mitt tribe säkert. Att vi möter ett topplag direkt. Ni har en hård match till början. Att får vi, klar vi går upp för att vinna den och vara raska där, men att det här, får vi alla poäng där så är ju hemåt. Ja. Det är säkert ett topplag, för det fick så många spelare från VPS första lag i år. Så där har vi nu riktigt värde med att vi står direkt. Ja, just det. Ja. Och sedan nästa match så är på torsdagen den 7 maj mot Laihan Kimmo. Och det är som hemmamatch. Så den blir då på Vasklubbplan. Eller vad det? Det blir på Trabanan. Det blir på Trabanan den matchen. Där. Just så. Och det är nu då på torsdag den 7 maj som det blir match på Trabanan mot Laihan Kimmo. Och är det också då ett topplag? Jag tror inte att det... Så ni har en chans att ta någon poäng där då? Ja, jo, där har vi väl nog alla möjligheter. Ni brukar väl vara ett mellanlag i föran. Ja. Mm. Ja, just så. Och sen kan vi också säga att den 14 maj då så är mot Hotoniemen Reipas, eller vad är det, Hore? Och den matchen blir troligen i Ropanäsen. I Ropanäsen. Ja. Nå ja, det där, ja, hur ser laget ut i år? Har ni ny förvärv eller är det gamla tajmare som har spelat i Sundom IF i flera år? Är det? Mm, i stort sett samma som förutom Henry som kom. Har ni nya, alla andra har spelat i laget tidigare, ja. Som i fjol? Ja, så är det en par som har spelat, Thomas Ingo bland annat och Alf Goldblom som... Så jag hoppar av. Som hoppar av för i år. Ja. Och Kimnapp. Ja, Kimnapp. Ja, just så. Men då är Dan Järvinen kommit tillbaks till Sundom. Han är bort länge från Sundom. Så ja, vi kan väl ta och räkna upp lag, vem som representerar laget i år då. Och målvakterna så var då Dan Järvinen och Alf Rosendahl. Mm. De turas om då står i buren. Och så har vi i försvaret Stefan Granlund och Peter Granskog. Hannu Mäte, Mikael Almark, Jörgen Strömsund och Mika Orava. Och mittfältare så är Kjell Nykvist, Jonny Katainen. Hasse Nysand. Och så var det Mikael Snickars och Peter Hult. Anfallare så är Jan Svarvar och Henry Bergström, Alireza Hajitaheri och Ulf Berg. Och på kommande från IF Hoppet, Kari Söderholm. Det här, hur många har vi här nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ja, han hade ganska bra. Bättre skuldbarhet har vi någon till, men kanske ni har någon förstärkning på kommande nu, så att man börjar, när man går upp i de höga serierna så måste väl vara mera spelare som byter om i matcherna, så att ifall någon blir skadad så att det finns reserver. Ja, det var den här truppen vill vara lite för liten ändå, fast det låter 17 namns korrekt till, men med de här träningsmatcherna var spelarna och skador vi har haft, så har man tur så räcker det bra till, och men har man, som vi har redan haft, att vi har 4-5 som har varit skadade, så då blir det för tunt i fyran, så vi nog har ut antennerna, och vi skulle också se någon eller någon som intresserar, som
om vi tycker det passar bra in i laget så kan det hända att det kommer någon till, men i det här skedet är det svårt att säga vem det skulle bli. Mm. Det där, det finns ju ett lag två också i Sundom, IF, och kanske det finns någon där som småningom börjar platsa i första laget som kan hoppa in vid behov. Ja, och där finns ju allt i tal till dem. Om man blir kärvt förstås. Ja, får ni byta ihop spelare mellan första och andra laget sådär? Från andra laget får det komma till första laget. Obegränsat. Ja, men får ni också från första laget spela i andra laget? Bara två som får. Bara två? Per match. Jaha, just så. Får spela per match. Ja. Känner du till hur det är där med det andra laget? Om de har tillräckligt med spelare eller är det brist? Jag tror jag det har, men jag kan inte säga hur mycket det har fått. Ja. Och sen har ju också Sundom IF juniorlag, åtminstone två lag så jag. Som är med i distriktsserien och sen blir det troligen det här ringserien. Så det blir mycket fotboll och det är bara skada att det inte finns någon plan i byn. Ja, nästa år så har den kom, en bra plan till. Ja, du tror att den är i skick till nästa vår? Ja, säkert. Så det gäller att spela nästan alla matcher på bortaplan kan man säga i år. Och så får ni vara hemma då i en ny säsong. Ja, men det är väl bra så där, eller hade vi någonting som vi skulle kunna tillägga så det? Ja, jag hoppas att det kommer mycket folk att se på våra matcher. Ja, vi ska tro det. Det gör mycket. Ja, jag ska också tycka det att det är viktigt att Sundomborna ställer upp och följer med matcherna. Och när det inte är längre än till Vasklot eller Trabanan så hittar de ju dit och de ger er stöd. Desto viktigare kanske därför att vi ställer upp, att vi har räknat hemmaplan, men om vi får någon publik dit härifrån Sundom så känns väl som hemmaplan, om det är vikt där. Ja, när ni har spelat en par matcher så känns det väl som hemmaplan. Ja. När ni känner till plan och ni har ju spelat på de planerna förr så ni känner ju till dem. Så inte det är väl något värre. Men jag såg att andra laget så har sin hemmaplan i Solv. Mm. Så de spelar sina hemmamatcher på Solvplan. Men då vet jag inte riktigt var de juniorerna, var de håller till. Det blir nog på det alla aktivitetsplan i stan. Ja, där mot högbackan någonstans. Ja, just så. Ja, just det. Ja, vi hoppas att Sundomborna följer med IFs matcher och att de ställer upp och far och besöker matcherna och heja på laget. Mm, tack ska ni ha som kom hit. Tack. Intervjun gjordes så har också första matchen spelats mot VP 52 på Storvikens plan. Och som IF-ledningen trodde så var VP 52 ett av de där hårdare lagen att möta. Första halvlek slutade 0-0. Och slutresultatet blev 2-1 till VP 52 och Sundom IFs mål sköts av Jan Svarvar. De här bilderna är från första halvlek. Och Sundom IF kämpar bra och fortsätter de på det här sättet så har de alla möjligheter att hållas kvar i division 4 och eventuellt en rätt bra placering. Följ med på IFs matcher. Se efter i Vasabladet i föreningarnas daglista var och när matcherna spelas.
Inträdet är vanligtvis 10 mark och det går också intäkterna till Sundom IFs kassa, trots att matcherna spelas i Vasklot eller Trabanan. Och nästa match är nu inkommande torsdag 7 maj på Trabanan och mot Laihian Kimmo, och där har Sundom IF möjlighet att ta poäng. Ja, så var det en snutt av fotbollsmatchen, och nu ska vi följa en dokumentär om Sundom Vasa tur och retur som Mikael Borg har gjort om trafiken förr i tiden. I östra delen av Sundom ligger Näset som gränsar till södra stadsfjärden. Näset var en gång i tiden en central plats för trafiken mellan Sundom och Vasa. När man står här vid Nästranden och ser ut över stadsfjärden ser man Vasa stad på ungefär 4 kilometers avstånd. Det är alltså nära till stan härifrån, och det var just hit man kom förr i tiden för att med båt ta sig över till stan. Visserligen kunde man ta landvägen till stan, men eftersom vägen upp i kring, som det hette då, var lång och ofta i dåligt skick, kunde en stadsresa i värsta fall ta flera dagar. När båttrafiken här var som livligast kom det också passagerare långväga ifrån, bland annat från Malax, Petalax och Korsnäs. De kom med häst och kärra som lämnades här på Näsbacken eller på någon gårdsplan. Tack vare den goda båtförbindelsen mellan Sundom och Vasa kom det också många stadsbor hit och hyrde sommarställe här i Sundom. Många villor byggdes också, bland annat på Svartön, Vedersgatan och på andra sidan Kallesviken. Före motorbåtarnas tid var det gamla fiskarenkor som hade hand om sjöfarten mellan Näset och stan. Båtarna på den tiden var svartkärade skötbåtar. När det var vind satte skötbåtarna segel, i annat fall fick passagerarna själva ro. Bland de kvinnliga skeppare som upprätthöll båttrafik kan nämnas Brita Rask eller Raskas Brit, som regelbundet trafikerade till stan i närmare 20 år. Johanna Berg, Mattas Johan, slet också ut flera båtar på stadsfjärden. Hon trafikerade ett 20-tal år. Anna Ulla Huggar, eller Annull som hon kallades, seglade den längsta tiden av alla på Sundomlinjen. Hon hann under sin tid som skeppare slita ut 4 skötbåtar och upphörde med sin sjöfart först då ångbåten Eos 1 sattes i trafik år 1907. Annul bodde i en liten stuga på Näsbacken och hennes stuga finns kvar än idag. År 1910 ansåg Simon Berg och Emil Sundin tiden vara mogen för flera Sundombåtar. Deras första turbåt Rex blev snart för liten och den ersattes av Freja. 1916 bildade Sundomborna ett motorbåtsandelslag och byggde Eos 2. Eos 2 trafikerade till 1925 med Johannes Sundin den äldre och Alfred Dahlström som styrmän.
1920- och 30-talet var skärgårdstrafikens guldålder. Landsvägarna var urusla och man föredrog därför att färdas sjövägen in till stan. Varje skärgby med självvaktning höll sig med egen turbåt som skötte stadstrafiken. När båtarna om morgnarna lade till vid bryggorna fick fiskstranden en exotisk prägel. Det var garvade karlar som lastade av potatis och saltfisk och färgstarka gummor som sålde varorna på torget. Under 20-talets senare hälft och in på 30-talet trafikerade också Lea och Lillböljan. 1931 köpte Johannes Bertz, Erik Mattsson och Hugo Östergård den första järnbåten, Böljan 2. Den 25 april 1933 bildades Sundom Trafik AB. Delägare i bolaget var Hugo Östergård, August Herlin, Emil Sundin, Erik Mattsson och Jarl Haasiosalo. Samtidigt köptes också en buss. Den trafikerade mellan Långnäset och Näset till varje båttur. Vintertid körde bussen även landvägen till stan. Också en lastbil köptes och den körde bland annat mjölk till mejeriet i Solv. Torsten Östergård körde bussen och lastbilen en lång tid. 1945 började Lennart Sundin som styrman efter sin far Emil Sundin. Bror Finne gjorde ett besök vid båtslippen tillsammans med Lennart och Torsten. Ja, vi befinner oss vid slippen och det har dock tre båtan rej om vintran. Och det finns någon kontrona mer att det in slippen över. Han skadar ut igen och nu är vi bakan och ner mot sjön, sen ska jag kunna tro att jag har haft upp några storbåta grejer igen. Nej, det var växte stel så ser du. Jag trodde nästan ett tag att jag ska vara hit, men jag tror nog inte jag har varit hit, men sist jag har varit skåd. Ja. Ska vi skåva vad som finns här inne i huset, ja, om vi får loss det här? Ja, det är där man har gått och så. Ja, men då, vad gör ni inte? Vi får om det Anni med samma sort där själva. Ja, hon går. Den där och flyttar den bara. Ja, det är hela stora ställen. Hur många gånger kunde ni väva upp här igen då? Fyra var sidor. Ja. Det var åtta. Det var till kläm i hitet då. Det började spet på vajar. Ja, hur då har vi? Det är blocket som är det. Ja. Det var sidor som är trädd på vajar. Igen. Ja. Och det stod väl oss vajar i vagnen till det. Och drog upp på det innan. Då vejvade ner så vi sätter det i vagnen och så det var ju som enkelt låg. Ja. Så vi drog. Ja. Så gick det nog. Ja, vi tog vi direkt när man var i vattnet. Ja. Utan kom upp och bara tog så då. Då har vi han det dubbelt som vi har. Ja, just ja. Vi är också mycket lätta. Ja. Men nu var det säkert att det sprättas för henne. Ja. Det är väl nog sug i. Han har lagt stång, han ska vara en paus. Nej,
Nu tyckte jag att bromsa ännu. Jag menar hur jag upp vagnen. Släpp ner dem tillbaka. Så ni dropar så får vi vinka tid ungefär. Nu är våran uppdrej. Du kan börja orka in och ja. Så runt jultid. Så strax ska vi. Ja, nu. Början på december. Det var många gånger då vi kör sist december, minns jag. Ja, vi kör i julan då. I julan min dam. Det har jag upptecknat då. Ja, vad finns det någon som det? Då stannar han med brödjo. Ja. I julan min dam. Det var så lågt vatt så vi slapp inte till land och fredde utan att han var kört i så han stod där på för en vecka. Men så såg han hinje till sig slipade tillbaka. Ja. Och tidigt på våren började ni arbetet med båten. Så ni skulle få ha en skick där till Vogdatt. Nå vet du vad? Det varierade ju här innan med några Vogdatt och vanligtvis så vore den första dagen i maj och så kunde jag vara längre in i maj, men det är omkring vore nog det mesta. Ja, nu har vi veckor åtminstone. Ja, när så fort det nog börjar vara varmt om det var så kunde jag gärna ta det där. Det var lite så varmt all dag att du nog har pina på er heller. Nej, inte var helt. Det har bra påsepälsa. Ja. Nå, det här är ungefär runt första maj eller strax bakåt så ser ni han kanske kör en vissa år. Ja, jag har antecknat det där med boken som 9 maj har jag en gång där. Så jag bosade 3 maj och 5 på 21 och sådär. Ja, då har jag tänkt att det var lågvattnet för sommaren inte som ni måste. Varje vår. På sommaren så sedan inte träffade några vidare, men på våren det var värst. Ja, det var blåst nordan så. Jag vet inte, fina på det gång då vi var det 4 gånger eller vad var det, vi släppte ytan och måtte dra upp han. Och segan och kärlek. Ja, vi hade ju försökt med all sorts roligt tempot och vi hade ju släppt ju ytan så långt han ger, men det var så bara klack till det ytan. Han ger så lite. Ja, han slapp inte över. Så då hade vi försökt ha med, vi tog timberstockan då och skarvade ihop. Och sätta ihop en stor domkraft från syllan till det. Mm. Och sköjt upp och skarva i och betta för betta. Ja. Men han bor så långt, han det där stockan till slut så det började sväta på en vis. Så då hade vi trossan om, då hade de tjurat från båda sidor. Ja. Men jag tror vi måste ett emot och bort om gången och dra oss innan det sker till gång. Ja, så var det säkert någon har haft kämpat ju med. Och så var det en gång så vi tappade utan hällde så vi tog ankare och stod ankare på stammen. Ja. Och rodde ut det då långt. Sätt in tross i och ha ett och ge blått och med Robert blått och metall och in. Mm. Men ankare kom till lansen men han stod nog där. Ja. Du vet det var så. Bara ljudtjunt är det så att man inte gled bara ljudtjunt. Ja, gled bara ljudtjunt. Ja. Och ni får ju vänta någon dag så ordna höga vatten innan ni får ut. Jo, vänta till dagen bakåt och så steget och så vi drog upp han då och så släppte han på nytt och så tog han ut. Ja, var nog fleraste meter till väg upp på 9 upp på land. Ja. Och högt upp hade ni att då? Ja, vi tog inte han. Men han är en sån i ett par meter från vattnet. Så han slappte av dämligt runt takten till det bara. Ja, just det. Det var ju förr man de hade båda båtarna så måste du dra en upp hit först. Ja, det var Eoset och sådär. Eoset och han kom ju alltid till syns och spår rent han till det. Han var riktigt hela stammen. Han var riktigt med stammen. Ja. Men då skulle vagnen tagas undan han. Ja. Och som de skulle ha dra upp böljan med då måste han kila upp han då. Och dra hon inte i gången då. Där det feg hon undan. Ja, men har du uppan fallat då? Uppan fallat och där det feg bort kärren och sånt. Hon är början då. Själva vagnen. Ja. Det var en brygga här alltså utanför i kistorna då.
hel del folk som har varit och kämpat här ena och arbetat med tio båtar. Ja, nu är det nog. Ja. Nu har vi sitt slippen, hur det ser ut där. Ja. Ja, jag som trodde jag var hit och inte har varit. Så behöver jag få vara hit. Ja, i all grönska. Ja. Men vi ser ju ungefär hur det har varit. I alla fall, fast det är mycket träd. Ja, det är det. Ja, ska vi börja knalla vi upp för det tillbaka då? Ja. Så kost kanske mot nästa del. Kanske. 1945 blev ett hårt slag för Sundom trafik. MS Böljan måste överlåtas till Ryssland som krigsskadestånd. Den 25 maj 1945 avseglade Böljan för sista gången från Näsbryggan. EOS, som varit uppdragen på slippen, var i dåligt skick, men i stånd sattes igen och började trafikera redan sommaren 1945. 1952 köptes Kusten, en gammal vedskuta av järn. Den byggdes om till passagerarbåt och även den fick namnet Böljan. Det var långa dagar för besättningen på båtarna. Första turen från Näset avgick klockan 6 på morgon till Vasa och klockan 7 till Vasklot. Sista turen avgick klockan 6 på kvällen. På onsdagar gick en extra tur med folk till Päiväranta och på söndagar gick sista turen från Vasa 11:30 på natten. Vid sidan av den normala turtrafiken körde Böljan på veckosluten folk till bland annat Boskär och Kesamå och anlitades också för andra nöjeskryssningar i skärgården. Och det är en åtminstone en skild episod från när jag får med tio båtar. Kanske var du på några utflykter och naturligt. Nå, no, hör du, vad jag är här tidig var så for jag, kan man nästan säga, varenda lördagskväll eller lördagsnatt. Ändra till Boskär eller Kesemå. Jaha. Jag minns en gång då vi kom till Boskär i Tvortje. Så då vi kom, var väl en gång till stan då, så for vi en gång till tidig. Det är som måtta vänta oss då så. Var det trängs plaka sig ut på bryggen, det var en timbro där ute och så var det lång gång mot landet då. Mm. Vi kom och så tog det över bryggen och så trängde på tå. Och så slampade hon det lång gången ner så det for i bröjt och en hel massa. Vår slaskbåt. Oh. Och du vet, matsonen var ju så herrans rädd. Vi skulle ta för mycket folk. Ja. Så han bara, vi skulle lägga oss ordna för att det kommer med mig. Hundarna på mig. Ja. Hur mycket folk för ett år? Ja, det var 99 här. Ja. Det var inte 100 här. Nej, men du vet. Det var ju här. Dubbert är kanske sekunderna sämre gånger att han kör upp i Boskär. Ja, just det. Jag minns en gång då vi kom. Det var från Kesemå här då vi kom från Kesemå. Då var vi med på natten och kom till Ångbostranden i Fojotan. Då var det på däck. Det var så tjock så det stod riktigt kropp. Och då vi kom en bit från bryggen så drang vi allt det i sidor. Då så båten la sig på sidor så Matsson var i hytten och ropade så här. Rädda att gå vid. Ja. Och du vet då det är ungfolk och så vi hoppade ju i barriäret och hoppade vad som helst hoppade i land. Det var ju bara kort, inte långt i hoppet och var med bryggen i Vaskru, eller Ångbostranden. Nej. Och där sitter man och gjorde om med sig. Stod den natten då vi kom från Boskärerna på Evodimmon. Ja. Då vi skulle hem då. Vi har den här tjockresen på fjärg. Vi har ju uppstickat då. Ja. Men då var det emot så kom jag brejvare och det far så. Och vi kör. Och backa bort och leta. Och så var det bara så, man stod och darrade så det ena. Kom jag aldrig upp, sa garenna nu inte, så då var jag med och kikade sig i båten och sett ner. Vi stod nog på stället här bara.
Jag tog oss hela natten när vi kom hem på söndagen. Ja. Lagom till 9 tyror. Ja. Det var nog tjockt och brukt av oss. Det var så obegripligt tjockt med resande tidning så det var inte nöjd. Böljan trafikerade den nu allt grundare Stadsfjärden. 1965 upphörde Sundom trafik med passagerartrafiken till Vasa och böljan såldes 1970 åt en privat köpare i Helsingfors där den ännu torde vara i användning. Lars Stegar återupptog trafiken 1966, först med Vasu och senare med en större båt som hette Bris. Passagerartrafiken mellan Sundom och Vasa upphörde slutligen 1972 och 1975 var vägförbindelsen mellan Myrgrund och Vasklot ett faktum. Den 9 juli 1989 hölls en minnesfest på Näsbacken över bland annat trafiken mellan Sundom och Vasa. Vid festen, som besöktes av närmare 300 personer, avtäcktes också en minnessten. Stenen som Karl-Erik Sundin hämtat från Hindersholmen bär en bild av en båt med fulla segel och texten lyder: rest år 1989 till minnet av passagerartrafiken Sundom-Vasa samt fiske och handel. Bilden är komponerad av Nils Nygren och Christer Ekholm utförde arbetet. Genom att placera detta minnesmärke på övre yttre Sundom bys samfälligheter vill vi betona att det är ett minnesmärke för hela Sundom by. Jag hoppas och tror att våra efterkommande ska vårda detta minnesmärke som en påminnelse från en svunnen tid. Jag vill med dessa upplysningar av vad man lokal kallade, ni ska minnas vad Näset har varit och vi ska inte glömma Näset. Tack för mig. När trafiken var som livligast kunde hundratals personer röra sig runt Näsbacken och bryggan. Idag är det tyst och lugnt. Endast några fiske- och fritidsbåtar bryter då och då tystnaden för att bevisa att landhöjningen ännu inte helt tagit över. Några förfallna bryggkistor och rälsen i lastbryggan vid fiskstranden vittnar än idag om flydda tiders trafik mellan Sundom och Vasa. Det här var ett dokumentär om trafiken förr i tiden. Man brukar ju prata om bondromantik, men det här var väl någon sorts form av sjöfartsromantik då. Det får var och en bilda sig en uppfattning om. Ja, sen har vi kommit så långt som till dragningen. Det är ju bland alla som har gett bidrag till oss till lokal-tvn. Och bland alla som har gjort inbetalningen för den 30 april utlottas följande vinster. Det har inkommit 258 stycken och det är, vi har namn på alla lappar och hittills, ja, har vi fått in 43 605 mark. Då är Österbottens svenska kulturnämnd på 4000 mark inräknad och Sundom samfällighetsbidrag på 1500. Ett bra resultat alltså så här långt. Först drar vi huvudvinsten och det är en resa till Umeå för två personer med Vasa Line och måltid i matsalen eller lunch à la carte.
Reseskatten är också betalt. Och här har vi alla inbetalningar som vi då lägger i den här lådan och ruskar om lite. Varsågod, ja. Harry. Ja, och här är alltså de 258 styckna namnlappar. Och alla som har gjort en inbetalning har en lapp. Sen en annan sak. Bland vi som är här ikväll, så är det någon av oss som vinner, så drar vi ju automatiskt en ny. Och det är då Magnus Gille. Sundelin, bror Finne, Ingemar Sundelin, Mikael Borg och Harry och jag. Och det gäller ju förstås huvudvinsten. Om vi vinner huvudvinsten så drar vi en ny. För så att ni inte ska tro att vi fuskar, för det. Allting är okej här. Och vi tar nu då direkt huvudvinsten. En resa till Umeå plus mat. Och Anne-Maj får här fungera som fru Fortuna och drag en vinnare. Jag tror jag ska råskomna lite till, jag tycker det skulle behövas. Och då tar du bara en lapp. Ja, ja, en. Ande. Erik Klemets. Erik Klemets vinner en resan och då gör vi så att vi tejpar fast namnlappen här på. Och vi för hem vinsten då till Erik Klemets. Vi gratulerar och så tar vi nästa vinst. Och vi tar nu en skarp, eller vad det kallas, äkta silke. Och det var någon fin design också. Här står någonting på. Ja, Maria Kurki. Ja, och den här har donerats av Vasa Sparbank och då drar vi i vem som vinner den. Vi ska vända utan, nej vänta, nu vänder jag fel, så det ska vi vända. Vänder du rätt. Så ni ser var, att det är idag det här gäller, det är direktställning. Ben-Erik Mitz. Ben-Erik Mitz vinner den här fina skarfen och vi sätter in den tillbaks i kuvertet och sätter namnlappen på. Och han får också hemfört sin vinst. Och så tar vi som nästa. Här är en badkappa och donerad av företagarnas Fenja. Och det är Lea Sederholm. Lea Sederholm får en badkappa. Och så tar vi ytterligare. Här kommer då följande. Vi tar det här är en portmoné äkta leder. Portfölj, ja, eller portmoné vad man säger. Ja, kanske. Och den här är donerad av Vasa Sparbank. Och vi tar och ser vem som vinner den. Och det är Ingvald Ekholm. Ingvald Ekholm får en portfölj. Och vi går till nästa sak. Här har vi en fin skärbräda eller ostbricka, vad kallar man det här? Här är kniven och allt. Och det passar nog till sätt osten på och skära. Och det är donerad av Vasa Andelsbank. Lennart Östergård. Lennart Östergård vinner den. Jag lägger ut den. Vi sätter, ja, så där sätter vi inte tillbaks. Och så tar vi här, vi går vidare, vi har mycket vinster och fina vinster. Här är en badhandduk och den här är donerad då som är syns av Vasabygden. Och vi tar och ser vem som vinner den. Hans Winberg. Hans Winberg får en badkapp och nej, badhandduk. Badhandduk var det, ja. Och så han får bad om det behövs eller inte, som man brukar säga. Mm. Och vi har en till, likadan fast en annan färg. Nå, Ande. Bengt Sten. Bengt Sten får också en badhandduk. Donerad också då av Vasabygden. Försäkringsföreningen. Och vi tar här, när vi en gång in på försäkringsbolag så tar vi en ryggväska som är försäkrad av Svensk Finland, som är donerad av Svensk Finland. Åh,
Åke Dahlvik. Åke Dahlvik får en prima ryggväska och tar skut i naturen och vandrar. Och vi tar mera. Här har vi också från en sån där kniv som man öppnar kuvert med och skär papper med. Den är donerad av Svensk Finland den också. Och vi ska se vem som kan vara lycklig vinnare. Nu roskar jag omna lite. Ja, vi roskar i lådum. Ande. Stig Nygård. Stig Nygård får en... Och så peng. Har... En pengkniv, ja. Ja. Och så här har vi en väskotaniska av handel. Och den är donerad av VASP. Och vi ska se vem som får väskon. Stefan Marins. Stefan Marins vinner en väsko. Så där vi radar upp det här ovanpå varannan bara. Och då vi har väskorna på gång så tar vi en till. Och det här går lika bra att gå ut och handla med den här. Och här står det då Rinta Jopi eller RJ Auto som har donerat den. Jag tycker det är Meskara som har vunnit så jag skulle behöva vara någon kvinna. Du får ta du. Ja, vi ska se nu. Inte lyckas, ja. Men här får tänka vi. Kurt Lervik. Kurt Lervik vinner en väska. Vi har mer än nu, vi har... Här har vi, ja, en fin sak. En plånbok utan pengar. Från Vasa Andelsbank. No. Sven Håkansson. Hej, bara kara. Ja, det är väldigt som man betalar säkert. Tror nog är kvinnorna. Kvinnorna betalar så skriver de karans namn. Men de får väl del på sakerna. Ja. Och här har vi, om ni ska gå i bastun så ni har till lägg på lavan så ni bränner baken så att säga. Så här två under. Men är det ju för två åtminstone? Nu får ni ta båda två på samma gång. Så det är två båda. Birja Granlund. Så ni behöver gå i bastun olika gång och så får ni två. Bra. Och vi har nej, det var slut än inte. Ser du? Jaha. Och här var det motorolja. Motorolja, hög produkt eller vad står det? Jag är lite dålig på tidoljorna alltså. Ja, men det är en OCD-olja. Det står att det är supermotorolja. 10-30 är det. Vem vinner? Ralf Mitz. Ralf Mitz får någon motorolja. Det är Ford, Krimo i Vasa som har gett oljon. Mm. Där, vi sätter det tillbaka. Men vi hade inte likadan. Nej, inte riktigt lika, men det var Ford från Krim och Vasa som också det här med en lite annan sorts olja. Men är också 10-30. Det här är sista som går. Vi ska se nu en som får sista. Kanske får, kvinn. Som får oljon som slutkläm. Nej, ikar. Herbert Ekholm. Nu är det passa nog med oljon åt karan. Så där, det var allt. Vi har väl inte 13-14 vinster här nu. Så. Och vi gratulerar de lyckliga vinnarna och tackar för... Visat intresse. Alla som har deltagit och gjort inbetalningar till. Och hoppas att vi kan fortsätta. Vi har ju ännu en sändning kvar i år här den 17 maj. 17 maj, ja. Och har vi lite kafé-stil. Ja. Och vi fortsätter med insamlingen förstås. Mm. Alla som ännu inte har hunnit betala så har möjlighet att göra nu det här närmast. Vi kan också kanske vi i nästa sändning visar en förteckning på alla som har gett oss bidrag. Mm. Och så har vi ju pejling ut på gång. Ja. Det är ju intressant. Ja, så vi vet ju vem som har betalat. Men vi vet också vem som ser oss utan att betala. Mm. Och nu just har vi ut en sån där pejlingsgrupp. Och nästa gång så ska vi visa vad handegruppen har hittat under kvällen. När vi har gjort den här sändningen. Så, och deras arbete med den här kontrollspaningen som vi har. Men ett stort tack till allihopa som har betalat in. Fast den inte har vunnit allmän i alla fall. Tackar.
Ja, sedan så har inte kommit in så hemskt många önskningar om repriser. Men vi har en i alla fall om beskärning av fruktträd, bland annat äppelträd, som vi då tänkt visa en gång till. Varsågod. Ja, då har vi flyttat oss utåt. Och vi ska börja se på ett gammalt äppelträd här. Här har jag ett ganska typiskt exempel på ett obeskärt äppelträd. Jag tippar att den åldern på det äppelträdet är ungefär 25-30 år gammalt. Och sitt ganska sällan såg och sax, ska jag säga. Nu gäller det först och främst att gå runt det här trädet och bilda sig en uppfattning. Vilka eventuella grenar man ska börja ta bort och vad man ska göra. Hovprincipen på sådana gamla äppelträd så är det att försöka få mitt kronan luftig så att det får något ljus in i kronan. Det är oftast det fel att det blir väldigt mörkt in i kronan på sommaren då vi har med blad. Det betyder också att inga frukter kan utvecklas där. Det blir för mörkt helt enkelt. Så det första man gör så går man in i kronan och tar bort där så vi får det luftigt. Sen ser man bättre vad man ska göra efteråt. Och det första redskapet man ska börja med så det är väl nog sågen, ta bort de största kvistarna. Och jag kan nog visa hur jag går till väga här på det här trädet. Och först och främst har vi här ett väldigt typiskt exempel. Här har vi då två grenar som växer in i varor. Här kommer den andra grenen och växer in i den här. Det betyder att de här grenarna ligger då skava mot varandra. Så här har vi då två grenar vi ska ta bort. De är samkommit här mycket luftigare också här i mitten. Sen har vi också här en gren som växer rakt genom trädet. Det betyder att den måste ta bort helt och så måste söka leden hitåt. I detta fall så ska vi ta av den här grenen här och leden uppåt. Ta vi bort den här delen. Typiskt en gren också som vill börja bli den ut uppe. Den växer rakt uppåt. Också en sån här gren så kan man med fördel led utåt. Och i det fallet ska jag ta den där. Thank you.
Också här har vi kvist som växer inåt i träden. Sådana här små skott ska man i allmänhet lämna. Svagväxande skott. De växer väldigt svagt. Det betyder också att de producerar många blommor och mycket frukter. Ett starkt skott så vill bara växa och bli grönt. Det blir ganska få blommor på det. Sådana klena skott ska man helst lämna. Nu har den här sidan ganska luftig och bra. Det går att se också på andra sidan så har jag ett väldigt tätt parti här. Här ser du typiskt också en gren som växer rakt genom kronan. Får vi bort den där så har vi så mycket luft där på sidan. Likaså har vi också här bakom, jag vet inte om det syns, en gren som växer rakt igenom. Som vi ska ta bort. Likaså här högre upp har vi en gren som växer åt sidan. Plus att den också växer inåt i trädet. Den där ska jag också ta bort. Man ser att det är toppen på den här träden och så ska gå ut efter den här stammen här. Här har vi också en högre som vi nu ska göra desto mer åt. Man kan eventuellt poppa den högre upp. Det skulle vara det fallet där någonstans. Man kan poppa den. Fallet så försöker jag också bara leda ut den här grenen. Ta bort allt som växer upp och lämna skottet som växer utåt. Här ser vi också ett typiskt fall på en gren. Så att två jämnt starka skott börjar växa rakt upp. Det betyder att det måste få led någonstans eller så tar vi då helt bort dem. Och ett måste vi ta helt bort. Och det där andra så leder vi utåt.
Lämna den andra grenen kvar där och ta bort den som växer mera uppåt. Så inåt i krona. Detta vi. Om jag anser att det är ganska så färdigt för kär. Finns det en regel som säger på det viset att har vi ett gammalt obeskuret äppelträd så ska vi ta bort dem mer än hälften första året. Och sånt är ett träd som inte har blivit kärt på den senaste 10 åren så då kan man också leva upp det på 2 år. Så man tar bort mer av dem nästa år. Bara för den skolan att det trädet ska ta illa upp. Och behöver man kär man äppelträd för starkt så då kommer det också att börja växa alldeles för fort. Det betyder att vi får också en massa nytillväxt. Så har vi då bara ännu mer att beskära nästa år. Som ni ser på det där träden och så har vi tagit av den toppen. Plus att jag gallrar där mitt i kronan. Det är väldigt ljus och luftigt. Det betyder också att äppel kan utvecklas där inne i kronan. Vad man då kan göra ännu till så är det gå. Kan man gå toppa de här toppskottena. Precis samma princip som jag berättade för er när vi berättade om planteringsbekärningen för ett tungt äppelträd. Det är som händer något skott som har växt senaste året. Så kan man gå till toppa tillbaka. Och här är också samma princip. En knopp neråt. Kom ihåg, tummen på knoppen, så klippar ni. På det viset kan man köra tillbaka alla åskott. Det betyder också att vi får en längre livslängd på ett sånt här äppelträd. Man kör tillbaka varenda år och lite. Här tänker jag visa på ett exempel om ni ska ta bort en större gren som är då väldigt tung. Det betyder att om ni tar av den här grenen här uppe efter stammen så kan det vara risk att den fläks här nere. Ni orkar inte hålla i den här grenen. Då finns det ett sätt att ta av den här grenen före för att förhindra att den fläks. Och det går till på det viset att ni kär sågar du först underifrån. Ungefär till halva grenen knappt. Just tills det börjar spänna om bladet. Sen går ni då längre ut. Sågar ovanifrån. Det blir ett väldigt fint, ska säga så, eller en fin avbrytning. Det betyder att vi har vårt den ena tunga grenen, då kan vi med lätthet såga av den etappen som lämnar kvar. När ni sågar av sina grenar så ska ni inte gå för nära barken heller, utan det finns då en liten sån grenkrage här. Där den här kvisten har kommit ut. Den ska då helst lämnas kvar. På detta vis. Om ni lämnar för stort upp här så finns det ingen chans att denna såret ska läka sig. Som jag sa då efteråt så då ska man då ta en kniv och putsa det denna snittet. Kär och fram så ni får riktigt ren och fin bark här runt. Få bort till de sågade kanterna som sågen lämnar efter sig. Det betyder också att denna sår har mycket lättare att läka sig.
sen då till sist, och då kan ni lägga den här såsalvan på som jag berättade om. Då går in på vinbärsboskarna, vilka det bara gäller svarta vinbär, röda vinbär, vita vinbär och krusbär. Så ska förklara den i principen lite först så ni kommer att förstå det här betjäningen. På de här vinbärsboskarna så gäller det att ha olika årsskott som är olika gamla. Om vi nu ser på det första skottet här, så det händer nu ettårigt skott. Det här växte då förra sommaren. Det betyder att vi ska ha 600 hennes skott kvar på busken. Får vi flera så kan vi gallra bort de svagare skotten. Vi lämnar de sex kraftigaste kvar. Sen också på den busken så ska finnas sex tvååriga skott. Vi ser med samma att den här grenen blir lite mer buskigare. Det kommer också sidogrenar från det. Det ska finnas sex sådana här också kvar på busken. Sen ska vi också ha sex stycken treåriga grenar. Så skott som är treårig gammal. Och de blir då ännu risigare. Och bästa sättet att se på sådana här skott och gammal de är så kanske nog nästan på färgen. Att desto äldre färgen de blir, desto gamlare blir de. Men vill man vara riktigt noga så kan man ju också räkna hur gammal den grenen är, att man ser lite på tillväxten. Att första året växer det som ett årskott. Andra året så kommer det då en sirogren ut. Och sen då tredje året, förra sommaren, så växer de här små ut. På det viset får vi också fram hur gammal en sån här gren är. Sen också till sist kan vi ha fyra sådana här grenar som är då fyra år gamla. Det betyder att om vi summerar ihop de här då, så blir det fyra olika grenar av fyra olika årsklasser. Ettårig, tvåårig, treårig och fyraårig grenar. Tar vi då 4 × 6, så det betyder att ni ska ungefär ha 24 grenar kvar på busken här. Och principen är den att alla femåriga grenar tar man bort. Och så släpper man upp ettåriga istället. 6 stycken. På det viset får ni en cirkulation på den busken, att den förnyar sig själv fortlöpande. Alla grenar som är 5 år tar man bort, som är gamlare än 5 år. Vi går och ser på här på en gammal vinbärsbuske. Det är inte heller säkert att det blir lite beskärd de här sista åren. Den busken blev beskärd, så då hade jag gjort ett fel på det viset att de har lämnat tappar. Så det får man inte alls lämna kvar efter beskärningen. Utan tar man bort en grej så ska man ta den i markkupan, så långt ner som möjligt man slipper. Det betyder att det kommer att bli brutt nya åskott från den här grenen här. Jag sa ju förr att de här åskotten som kom underifrån marken. Lämnar man som är kvar och släpper upp åskotten, så bygger den busken upp sig hela tiden. Vilket betyder att den blir också ostabil. Ska du försöka reda upp den här? Jag har väldigt många partier av svarta grenar. Det betyder att de är överåriga. De är väldigt svart i barken. Sen tar man också bort alla hängande grenar. För när det blir tyngd på de här grenarna så kommer de att komma i kontakt med marken. Det betyder att det blir också en större risk för sjukdomar. Speciellt på efter regn. Om bären ligger mot en fuktig jord. Sen tar man också bort sådana kvistar som växer inåt i busken. Precis samma princip som med äppelträden. Vi kan försöka leda ut alla grenar uppåt. Tar jag bort de här gamla tapparna så vi har på någon chans till ny skottbrytning nerifrån.
På det viset ska den svarta vinbärsbusken vara färdigt förkärd. Här tar jag bort alla gamla kvistar, allt som växer neråt. Och allt som växer inåt i busken, kors och tvärs. Då gäller en annan regel kanske med röda och vita vinbär, att där bör ni också lämna 6-5-åriga kvistar kvar. Så betyder på en röda vinbärsbuske och en vita vinbärsbuske kan ni ha upp till 30 kvistar. Det har att göra med att röda vinbär och vita vinbär ger ett år senare kött på grenarna. Så därför lämnar vi också en årsklass längre kvar av grenarna. Sen har Holger Lassfolk meddelat ännu inkommande vecka så kan man bekära träd och buskar med gott resultat. Sen hade vi lite meddelande. Sundom IF får en orientering imorgon med start 18-18.30 i Västervik. Och nästföljande måndag 11.5 samma tid start 18-18.30 vid Brandasenda vid Slakthuset. Hundträningen fortsätter på sportstugan klockan 19.00 på torsdagskvällarna. Och hundutställning ordnas i Seinäjoki 9-10.5 ifall någon är intresserade. Sen hade vi som sista meddelande att TV-gruppen träffas inkommande tisdag klockan 19.30. Det var allt vad vi hade att bjuda på den här gången. Vi tackar för era bidrag och önskar att vi träffas inkommande den 17 maj. Tack.